valförrättare och röstmottagare. Det är valnämnden som utser de personer som ska tjänstgöra som valförrättare i vallokaler och röstmottagare i röstningslokaler. Det finns inga valbarhetsvillkor för att kunna tjänstgöra som valförrättare eller röstmottagare. Om de som ska tjänstgöra är anställda i församlingen bör valnämnden samråda med kyrkoherden eller annan person med chefs- eller arbetsledaransvar innan dessa personer utses. Det är valnämnden som ansvarar för att utbilda och rusta valförrättare och röstmottagare för deras uppgift. Ta hjälp av informationshäftena för valförrättare och röstmottagare, valhandboken, e-utbildningarna samt kyrkovalets interna och externa webbplatser. Det ska alltid vara minst 3 valförrättare närvarande då vallokalen är öppen. Och en av dem ska vara ordförande eller vice ordförande för valförrättarna. Rekommenderat är att man är minst 4 valförrättare närvarande. Och att man är minst 2 som tar emot de röster som lämnas in vid valförrättarbordet. Valnämnden ska utse minst 4 valförrättare, fler om de tjänstgör en del av dag. Här är det rekommenderat att utse minst 5, men minst 4 är det som krävs. Det kan vara bra att någon eller några i valnämnden är beredda att hoppa in som valförrättare om de som ska tjänstgöra får förhinder, till exempel blir sjuka. Det är kyrkofullmäktige som fattar beslut om eventuella arvoden till valförrättare. Valförrättare ansvarar för ordning i vallokalen, fyller på valsedlar vid behov och ser till att ingen propaganda förekommer. Och med det menas då att det inte är tillåtet att försöka påverka de röstande eller hindra dem från att utöva sin rösträtt. Och det gäller både inne i och i anslutning till vallokalen. Och där kan också som exempel anges att en nomineringsgrupp inte får bjuda väljare på fika i anslutning till vallokalen eller naturligtvis heller i densamma. Församlingen kan däremot naturligtvis göra det. Vad gäller röstmottagare så ska det alltid vara minst 2 stycken närvarande vid röstmottagning. Röstmottagare ansvarar för ordning i röstningslokalen, fyller på valsedlar vid behov och ser till att ingen propaganda förekommer. På samma sätt som angavs för valförrättare i den tidigare bilden. Valnämnden ansvarar för att de röstberättigade får information om att, när, var och hur röstning sker. Valnämnden bör därför i god tid innan valet kontakta kommunikationsansvarig i församlingen eller pastoratet för att gemensamt ta fram en kommunikationsplan. Ta hjälp av de tips som finns på valwebben. Intern www.svenskakyrkan.se/kyrkoval/kommunikation och använd församlingens eller pastoratets ordinarie kanaler för information såsom webb, församlingstidning och liknande. Markera sedan röstmottagningsställen med skyltar och dylikt så att väljarna hittar dit.
När det gäller nomineringsgrupperna så ansvarar de naturligtvis själva för att informera de röstberättigade om sina ställningstaganden. Valnämnden eller församlingen i dess helhet kan anordna utfrågningar och dylikt. Men då är det viktigt att tänka på att alla nomineringsgrupper tillfrågas om närvaro och vid utfrågningen behandlas lika.